Show. Ibland det går bra, ibland det går kiss, ibland det klas där livet är betalt, ibland livet är en fest. Men bror, det jag lovar en dag, det kommer vara jet, då vi bara kopplar av utan vapen och knas, bror, utan någon stress. Vilken fucking track! Det där var en upplevelse. Alla, det var en upplevelse. Man lyssnar på texten. Värsta konceptet. Shoutout till Strain On E faktiskt. Det är hans idé faktiskt. Är det så? Ja, våran idé tillsammans. Alltså, men ja, det var han som fick det ur mig. Ey min bror, du måste ta det chill. Sluta röka hash och poppa massa pills. Ey, du kommer att bli fast även om du ej vill. Vadå bror, det här är latch. Ey, du tror det är någon film. Vi håller på och i Stockholm, vi håller på att planera lite video till den. Vi ska fixa så att jag får möta mig själv som liten, förstår du? En stressig liten mig som sitter i en konstig situation någonstans. Sen jag ska få träffa någon konstig tjej som ska säga hej. Du ska få träffa din lilla du. Vad ska du ha för setting när du träffar den? Bror, han kommer sitta och skriva text. Ah. Sitta och fimpa en joint. Någon lite stressig miljö runt omkring. Antingen jag tänker... Skolbänk typ. Antingen något sånt. Mm. Eller ett behandlingshem, SIS. I centrumet eller någonting. Sen, men det är första scenen. Sen efter det kommer inte vara så mycket just av den scenen. Det kommer vara mycket att vi ser varandra, tvärs över gatan, alltså förstår du, jag försöker prata med han, går bara förbi, han ska också tänka, vem fan är den här shunon som kommer till mig och pratar. Bro, det händer än idag att jag blöder, jag svär det knas, det stör, men bro, det är lugnt. För ibland det går bra, ibland det går kräft, ibland det... Den träffade alltså grovt, och jag kan tänka mig för dig, den är speciell. Alltså den var väldigt, den var svår att skriva sanningen. Ja, jag kan tänka mig. Jag lovar en dag, det kommer vara jet, då vi bara kopplar av utan vapen och knas, bror, utan någon stress.